Man kan se lärare, förskollärare framför sig som jäktar mellan lektioner i vardagen, men som också har ett behov av att få utvecklas som professionell. Och det gör vi via Pedagog Stockholm då, att samla på kunskap, erfarenheter och sprida det som inspiration till vår målgrupp. Vi har till vår hjälp ett antal olika verktyg. Allt ska finnas på ett och samma ställe, brukar vi säga. Vi har ett kalendarium där pedagoger kan söka utifrån vad man är intresserad av för ämnesområde, vilken ålder på barn man undervisar för hela året. Vi har en kunskapsbank, ett gemensamt minne kan man säga för hela vår stora organisation. Alltså bara i Stockholms stad jobbar det 16 000 pedagoger i grund- och gymnasieskola som är en kommunala. Sen tillkommer ju då alla friskolor och alla förskolor. Så ni förstår, det är ganska många människor som det handlar om i alla fall. Vi har också en egen bloggplattform där vi har bjudit in lärare och pedagoger och skolmänniskor som jobbar med oss att diskutera, dela med sig och bjuda in till olika forum för särskilda ämnesområden. Och vi har också då kopplat de sociala medierna som jag kommer nu gå in mer och berätta om till vår webbplats. Allt ska finnas på ett ställe och vi jobbar som en redaktion som väljer ut material, hjälper lärarna att sortera och hitta i det stora utbud. Och vi sorterar ju också på så sätt att vi kan nischa in det i olika grupper så man kan vara med i nätverk och få material som är just intressant för mig att kunna utvecklas till den där pedagogen som faktiskt enligt vår vision ska vara världsbäst för varje elev. Man kan också diskutera i våra olika forum och vi har en hel del länkningar och projekt som vi presenterar och berättar om på Pedagog Stockholm. Men det är inte allt, det är absolut inte allomfattande. Det finns jättebra länksamlingar och beskrivningar av olika arbeten, men vi fokuserar på det som är lokal inspiration, det som är specifikt för Stockholm. Ingen ska heller lämnas ensam på vår webbplats. Man ska alltid kunna få kontakt med den som är ansvarig för ett projekt eller någon annan som har stått för att samordna ett nätverk. Du ska kunna få kontakt med någon om du är intresserad och vill veta mer. Varför har vi då valt att jobba med sociala medier? Vi har ju upptäckt i det arbetet som är ett väldigt prövande kan man säga från start till slut. Att den närvarande personliga kommunikationen som de sociala medierna erbjuder idag ger en kontakt med målgruppen som gör att man uppfattar oss som på plats. Att det slutar inte vid en webbplats utan det finns någon man kan fråga, man kan känna förtroende för. Någon som kan hjälpa en och leda en vidare in till olika ställen i vår stora organisation där det finns så mycket kunskap och inspiration att ta del av. Det är också en plats där våra pedagoger kan nätverka med varandra. Det är inte alltid så att vi på förvaltningen på Pedagog Stockholm behöver vara involverade i diskussioner utan en del av diskussioner och frågor och debatter försiggår mellan våra lärare och pedagoger alldeles av sig självt. Det är också en väldigt bra omvärldsbevakning. Alltså vi får nys om, vi får reda på saker ifrån vår egen organisation, ifrån landet nationellt och internationellt genom att befinna oss i de sociala medierna. Facebook och Twitter, speciellt Twitter skulle jag vilja säga, är en väldigt bra källa till information för oss som vi kan då sprida vidare till våra målgrupp, våra lärare och pedagoger. Så här kan det se ut på Facebook och ni får jättegärna sen gå in och titta mer på vår Facebook-sajt så ser ni lite mer vilken form av diskussioner och vilken nivå vi ligger på när det gäller att vara den här gränsen mellan vara privat, personlig, professionell. Vad vi märker som ger det tydligaste tillbaka till oss det är när vi är, ju mer personliga vi är eller hur mycket, om vi beskriver upplevelser där vi har varit med, där vi uttrycker en känsla eller ett gillande. Ju mer respons får vi såklart. Alla vill ju vara gillade.
Men också om vi ställer en fråga som är ganska rak, till exempel idag eller igår ställde jag en fråga om hur man gör QR-koder och fick raskt svar från ett par pedagoger som omedelbart informerade mig, men även alla andra 856 som gillar vår grupp om hur man kan göra det och vilka verktyg som finns. Så att det är precis som jag sa i den här förfilmen, att det är en berättelse om vår organisation som vi bygger med sociala medier, där pedagoger, lärare själva kan bidra genom att synas, genom att tycka, genom att berätta, genom att tipsa. Vi har också en Twitterkanal och våra Facebook och Twitter skiljer sig åt. Facebook är nog mer, kan man säga, personalrummet, alltså där man är kanske lite mer personlig, för längre diskussioner, ställer frågor på ett annat sätt. Vi har kopplat Facebook till Twitter och vi är inne på Twitter varje dag, svarar på frågor, ger respons och retweetar. Men det jag främst använder Twitter till, det är den fantastiska källa till information. Vi har Skolinspektionen, Skolverket, nationella, internationella organisationer som talar om våra frågor och våra intressen. Där hittar vi otroligt mycket bra omvärldsbevakning för vår organisation. Vi har ju också en YouTube-kanal och det kommer Pelle berätta mer om, men där har vi valt att inte vara sociala. Vi har inga kommentarsfunktioner och gillandes, för att helt enkelt av den enkla anledningen att vi inte har tid. Så här ser det ut idag. Den glada gubben där i mitten, det är, tänk er Lena, pedagog. Jobbar i årskurs 6 på en skola. Hon undervisar ganska mycket hela dagen såklart och springer mellan olika möten och lektioner och rastvakter. Hon har en tillgång till en dator på jobbet där hon emellanåt kan arbeta vid sin arbetsplats. Och som 4 miljoner människor i Sverige ungefär är med i Facebook, kanske hon har ett flöde som hon följer där. Och när vi poppar upp i det så blir hon påmind om att gå in på vår webbplats. Eller att svara på en fråga eller känner igen en kollega eller kan tipsa om någonting vidare. På Twitter så har vi kanske ett mindre antal aktiva i vår målgrupp, men där kan hon också gå in och ta del av vårt flöde och det som vi retweetar om hon nu väljer att vara med där. I rutan till höger där så ser ni ju vårt lilla bredvidsjok då med bloggplattformen som vi håller på att utveckla, som kommer bli ännu bättre. Vi har flera bloggare på väg in, lärare som skapar nätverk där lärarna på ett annat sätt kan bidra med korta inlägg, inspiration, ställa frågor, föra debatter som vi inte hinner med i redaktionen och lägga in på sajten. Vi har också fått en uppmaning och en önskan om att börja med nyhetsbrev. Våra lärare, vår målgrupp, vill ha påminnelser. Inte bara på Facebook och Twitter, de vill också kunna välja att få en påminnelse i mejl om att vi existerar och att de kan använda sig av våra tjänster. Vad säger då Lena och hennes kollegor? Vi har gjort en mindre kvalitativ undersökning, men vi får ju också mycket respons när vi är ute och pratar, presenterar och berättar om vår sajt. Och det som man speciellt uppskattar, det är att man säger att det är hög kvalitet, att vi är trovärdig som avsändare. Sen har jag hört sådana saker också som man säger, tänk att kommunen kan tala till mig som anställd på det här sättet, med värme och med humor. Det är en trevlig feedback och det har vi tagit fasta på, att tala just med både värme och humor. Man uppskattar också att det är aktuellt uppdaterad och sorterad information, att man upplever att det är valt på Facebook och Twitter och på sajten, att det är en redaktion som väljer och sorterar och gör det lätt för mig som målgrupp att ta till mig viktig inspiration och information. Det de önskar sig av oss, det är att vi ska bli ännu mer personliga när det gäller tips. Inte att de vill veta vad jag åt till middag och vad jag ska göra helgen, utan vilka filmer vill jag tipsa om just nu för matematik? Eller vilka artiklar är särskilt intressanta att läsa för de som arbetar med nya läroplanen i skolan, till exempel.
Man vill också ha en ökad dialog och diskussion och debatt. Och det där har jag erfarenhet från andra sajter som jag har varit med och byggt upp. Att det är ofta någonting som man säger. Att man vill ha, vi vill diskutera, vi har en dialog, vi vill ha en debatt. Ofta blir de här diskussionssidorna lite tomma efter ett tag. Det är mest redaktionen som är inne och diskuterar. Men kanske, och det här var en teori som jag har den här vanan med sociala medier gjort att fler är beredda att debattera och lättare kan säga sin åsikt eller hålla med eller inte hålla med. Sen jobbar ju vi brukar säga det, vi sa det i vårt digitala julkort, vi skickade ut att vi vill ge Jante en match. Alltså vi upplever att många av de lärare som vi filmar, som vi berättar om, fotograferar, är stolta över att synas. Och deras kollegor är stolta över att synas. Ett exempel är vi har lärare som skriver utvecklingsartiklar om ett utvecklingsarbete som de har gjort. Och vi presenterar dem genom att göra dem till filmstjärnor. Och vi har fått flera historier om hur kollegorna skriver ut kollegan som är en filmstjärna och klistrar upp över hela skolan. Och är stolta över att någon på deras skola har skrivit en sån här artikel och numera är filmstjärna. Det har förekommit till och med att man har signerat. Man ska jobba med sociala medier så är det ju så att det är jättesvårt att vara helt klar över vad det här betyder just för oss i våra redaktion. Man får börja med att pröva helt enkelt. Naturligtvis har man ett gemensamt förhållningssätt. Man försöker bestämma sig för vad man har för syfte och hur man ska arbeta, hur man ska uppdatera och vilken typ av information som man ska göra. Men det är också ett iterativt arbete. Alltså att man utvecklar arbetet med sociala medier under tiden som man jobbar med det. Och då måste man vara i en organisation som är lite förlåtande. Att man provar på olika sätt och sen tar man tillbaka om man tycker att det inte var riktigt bra och utvecklar ett annat. Liksom, att man coachar varandra också. Du, det där kanske inte är så bra att skriva så där. Det där är lite för personligt. Du får vara lite mer personligt professionell. Och sen så är det ju så att mediebevakningen idag tycker jag är svår att arbeta med och hålla sig borta från sociala medier. Det förstår inte jag hur det skulle gå till. Där fångar vi strömmar och frågor och annat. Och naturligtvis underlättar det att ha bra redskap. Ja, jag tror att det var det som jag skulle säga på mina minuter. Jag slutar där. Vad bra. Vi har fått in en del frågor faktiskt. Jättespännande. Vi ser om min bild kommer upp. Gör det inte. Så. Min bild försvann. Men strunt i det, jag behöver inte synas. Vi har lite frågor som har kommit upp. Jag vet inte, jag har inte 100 koll på. Pella har varit ganska aktiv med att svara på en del av dem. Men kanske inte alla. Nej, precis. Jag har svarat på några som jag kände, men den där kan jag svara. Ja, men det är jättebra. Det är bra. Men det var bland annat... Jag har inte kunnat följa. Alltså, det här är min webbinar-oskuld som gick här nu, så jag har inte kunnat vara simultan och läsa några frågor. Jag har tagit hand om dem. Skrivs upp dem, ska vi säga. Katrin Bure frågar om det inte kommer i presentationen, vore det intressant att få veta vilka mätetal ni jobbar med. Vilka kopior för att veta hur bra det går för sajten? Alltså vi jobbar ju med Google Analytics och följer vår sajt via den. Jag vet inte riktigt vad hon menar med KPI. Nej, KPI. Berätta för oss ovetande, vad är en KPI? I chatten, någon så. Där ser vi ju tydligt vad som händer hela tiden. Sen är det väl en annan sak att veta vad som är bra. Och vad ska vi jämföra oss med? Och det har vi kanske inte satt upp några mål och så. Utan... Nej, vi startade egentligen ordentligt i september 2010. Så vi är ju fortfarande, samtidigt som vi jobbar redaktionellt så är vi i en uppbyggnadsfas. Vad vi kan, alltså, det som Tack, Petra. Är ju att vi hela tiden väldigt mätta. Alltså, till skillnad från pappersmaterial, en broschyr eller ett häfte eller en rapport så vet vi ju hela tiden vad det är som laddas ner. Alltså vi har ju stenkoll på vilka sidor är mest populära. Vi kan ju lätt med Google Analytics följa toppar. Vad är det som är så intressant för vår målgrupp så att vi får fördubblat besöksantal under en dag. Sådana genomslag ser vi ju.
Och sen får man ju reflektera ut efter det, utifrån de mål och de budskap man vill ha ifrån sin organisation och utifrån det som målgruppen efterfrågar. Det är ju ett reflektionsarbete. Mm. Bra. Vi fick reda på vad KPI är. Det är ett effektivitetsmått. Betyder Key Performance Indicator. Så. Hur många, det har Fredrik frågat och det fick han svar på. Jorun frågar, hur gör ni för att hjälpa användare att vänja sig för tekniken? Det är klart att det här är ju nytt för åtminstone en del lärare. Är folk positiva eller är folk rädda, eller och hjälper ni dem som är tveksamma? Alltså jag ska vara helt ärlig, att jag tror att de som vi jobbar med just nu i vår stora målgrupp, det är ju de som inte är rädda för tekniken, eftersom det är inget tvång att delta i det här arbetet överhuvudtaget. Och vi har väl också valt att fokusera på den grupp som är intresserade och nyfikna och som vill lära sig nya saker. Får vi personer som bloggar hos oss som inte är vana med att följa en blogg eller skapa eller skriva, publicera i en blogg, då gör ju vi, hjälper vi ju dem med det personligen helt enkelt. Mm. Större omfattning av bloggare har vi inte, det kan ni se på vår bloggplattform, än att vi kan hjälpa dem. Men de flesta lär sig ju också genom, alltså det bästa sättet att lära sig att hantera både sociala medier och bloggar och olika verktyg, det är ju genom att arbeta med dem. Precis. Vi ska snabba på frågorna här, för vi har en föreläsning till och sen har vi faktiskt en frågestund på slutet. Jag tänkte att vi skulle huvuddelen av det, men vi kan ta några som är direkt kopplade till vad Eva-Lea har sagt här. Kajsa Malmström frågar, hur lång tid har det tagit att planera, förbereda och implementera budget? Hur ser det ut där? Alltså vi har ju hållit på, vi fick uppdraget för 1,5 år sedan. Och sen så är det ju, det tar ju ett tag. Ja, jag kan inte säga någonting generellt, men det tog oss kanske en termin att flytta över från en före detta webbplats som vi hade in i en ny, för att sen kunna starta upp. Och budgeten har väl också varit lite iterativ, får man väl säga. Det är väldigt mycket man inte vet innan. Man får förhålla sig till det, och har man mindre matsäck så tar det längre tid. Har man större matsäck kan man bli proppmätt fortare. Så att man får kombinera tid och resurser. Ja, just det. Men det betyder att ni har haft en liten accept bland cheferna då, att har de tillfört mer resurser när det har behövts? Ja, okay. Det har de. Okay. Härligt. Malin Lindqvist Skogar frågar, bevakar ni bloggar aktivt, håller ni eller håller lärarna själva tonen? Alltså hur fungerar bloggplattformen? Pella har börjat svara i det lite grann. Ja, vi har ju ett flöde på startsidan där vi ser alla nya inlägg som kommer in, och de bevakar vi varje vecka. Men eftersom våra bloggare kommer in på Pedagog Stockholm genom att gå genom redaktionen, och vi har för en diskussion med dem vad de ska blogga om, så har man ju en säkerhetspunkt redan där. Det är ingen rättighet att få blogga på Pedagog Stockholm. Man får komma med ett förslag, så att man är redan utvald så att säga. Mm. Sen följer vi bloggarna och kommenterar så ofta som vi kan, för alla gillar att få kommentarer. Precis, det är jättebra. Vi ska ta en fråga till nu, sen sparar vi resten till, för det har ramlat in en massa frågor nu. Vi har en frågestund precis på slutet som vi ska se till att vi klarar av. Katrin Bure säger, wow vad mycket ni gör, massa bra saker. Hur hinner ni, inkräktar det på ert privatliv? Gör ni inlägg på era olika kanaler alla timmar och dygnet året runt? Och det är ju en intressant fråga. Det här är ett helt, jag tror, helt om jag får svara då, så tror jag så här att arbete och jobb i många yrkesroller kanske flyter ihop mer och mer. Men för mig personligen är det inget problem att om jag sitter med min laptop i knät på kvällen, precis som många i vår målgrupp gör, och det är 9A på tv, som klass 9A ni vet, som går på SVT, då missar inte jag den chansen av mitt eget intresse och jobbintresse att vara med och interagera i diskussioner som finns på klass 9A, så olika sociala medier och vår egen. Och jag kan ju direkt gå in och mäta och se att vi kanske får en 30-40% uppgång av besökare på sajten av en insats som för mig på kvällen tog 10 minuter. Mm, ja. Och det ger mig tillbaka, det är ingen tid som jag skriver upp, eller, men det ger mig tillbaka inspiration i mitt arbete, helt enkelt. Bra. Vi ska göra så här att vi tackar Eva-Li för nu, och
ber Pelle ta plats och fortsätta föreläsningen. Och sen kommer vi, alltså ni kan fortsätta alla frågor, för att vi kommer jobba vidare med dem efter Pelles föreläsning också. Så, varsågod Pelle. Jag kan börja med att svara på den här frågan som hoppar in precis där nu då. Jag själv är civilingenjör inom maskinteknik egentligen då. Men, och det har väl i och för sig lite... Jag kommer återkomma lite till det, just vad det gäller syn på kunskap och erfarenhet och vad man kan behöva ha i bagaget. Nu tänkte jag fokusera på just på filmen och bruksfilm på Pedagog Stockholm har vi kallat det. Och jag tror det var du Bengt som nämnde det ordet för mig första gången. Men jag tycker det är ett väldigt bra ord, för det beskriver väldigt bra det vi gör. Enkel film med ett syfte, och för oss är ofta syftet att inspirera. Och det kan ju vara, väldigt enkelt, men jag tycker ju själv att det är ganska fantastiskt att jag kan åka ut till en kanske spännande förskolemiljö någonstans i Stockholm, göra ett litet reportage, och sen så kan i stort sett hur många som helst sätta sig 5 minuter vid datorn och ta del av det som inspiration. Istället då för allt jobb och meck det skulle vara att organisera en studieresa själv. Det är bara ett exempel. Men bruksfilm är också ett bra begrepp, för att det sätter lite tonen om man nu själv vill börja jobba med film. Och göra film själv för sin organisation. För jag tror ju att det finns en liten rädsla just för filmmediet. Det verkar så stort och svårt och lite mystiskt sådär, va. Men det jag tycker vi har bevisat, och där jag kanske själv var lite förvånad, är att det är betydligt enklare att göra film än vad man kan tro. Och de här siffrorna som ni ser här då, visar vad vi har gjort. Jag har jobbat här sedan augusti i stort sett heltid med att göra film. Jag har gjort andra saker också, men jag har fokuserat ganska mycket just på filmskapandet. Och det här är ju, korta dokumentära filmer. De är i snitt 4 minuter. Varierar kanske från 2 minuter upp till en kvart någonting. Men vi har gjort 57 filmer under den här tiden. Med sammanlagt 4 timmar. Film bara då om lärare i Stockholm. Det är väldigt nischat. Och det motsvarar ungefär ett snitt då på 2,6 filmer per vecka. Och det är det här som jag tycker är det intressanta med det här, tycker jag, att det här visar att det är väldigt lätt idag att göra film med ganska små resurser. Sen kan man ju självklart göra på olika sätt. Man kan vara flera när man åker ut och TV ibland om man har möjlighet till det. Och ja, då blir det lite annorlunda, men det är tämligen enkelt. Och om ni tittar på statistik, här är en sak som jag håller lite koll på. Det är visningar på våra filmer. Och vi har totalt haft 16 000 visningar. Och ja, det är alltid svårt att veta, tycker jag, hur man ska värdera siffror så här. Man kan ju titta på en del YouTube-filmer har flera miljoner visningar. Men det är ofta... Ja, det man kan lära sig av det, tycker jag, att de som har väldigt många visningar är oftast väldigt roliga filmer. Och det är väl inte någon dum tanke egentligen att ta med sig, om man också kan få den här effekten att folk sprider saker vidare. Men det som är kul är att vi har ungefär 600 visningar per vecka, och vi ser att det där ökar hela tiden. Och det tror jag beror mycket på att vi öser in nya filmer varje vecka. Så varje vecka finns det fler filmer att få träff på när man söker på Google, och allt det där gör sig till. Även om det finns ganska många filmer som inte har så många tittare, så har vi har råd att nischa in oss och vara jättesmala och nördiga, skulle man kunna säga. Så, ska vi se om jag kan bläddra blad. Ja, nu tänkte jag vi skulle titta på den här filmen då. Så att nu får väl Bengt lägga ut den där länken i chatten. Och det här är bara en kort film, det är en trailer. Bara för att ni ska se ungefär vilken typ av film är det vi pratar om. Och hur jobbar vi redigeringsmässigt. Sådär. Så
Jag är tyst nu då, så får väl Bengt säga till här när jag ska fortsätta. Då gör vi så här. Vi försökte ju visa filmen styrt för er, men det funkade ingen bra innan mötet här. Så att vi testar med att ni trycker på länken i chatten och tittar på filmen den vägen. Och sen kan vi göra så att när ni har tittat färdigt på filmen så går ni in under raise hands och talar om att ni är färdiga. Agree. Så fort ni säger någonting alltså, kommenterar i deltagarlistan där, så vet vi att ni har sett färdigt filmen. Ni måste stänga ner det fönstret sen och trycka bort det. Så varsågod och titta på film. Ja, nu ser jag att några börjar räcka upp handen här. Precis. Det är fortfarande en bit. Det börjar hända lite saker här nu. Ja, och det är väl ingen katastrof om man inte sett hela. Det var bara en liten, för att få en liten... Jag tror faktiskt att vi kan. Jag tror att de som ska titta på filmen har tittat på filmen. Det händer inte så mycket i deltagarlistan nu. Så att jag tror att vi låter dig fortsätta. Tack. Och som sagt, länka till alla filmer som jag berättar om här på något sätt kommer ni få sen. Så det kan ni sitta och titta på i lugn och ro själva sen. Ja, där såg ni då ungefär, det är väl ett litet exempel på vad vi gör. Vi gör ju mycket intervjuer med folk. Så har vi i den här filmen då klippt in lite under hans föreläsning med forskare här. Vi vill självklart liksom ha med bilder där det händer någonting. Att bara filma en intervju är inte så spännande. Det kan man inte sitta och titta på så länge. Men, och det vi också gör är att vi jobbar med en del text som vi lägger in i filmen. Ibland en del punkter för att förstärka budskapet och lite namnskyltar och så. Så det där visar ungefär ganska mycket det vi gör, hur en film är uppbyggd. Sen kan den vara lite längre och ja, lite mer spännande också ibland. Men vad behöver man då för att komma igång och skapa film inom just din organisation? Självklart måste man ju ha en del utbildning och veta vad man gör, kunskap. Man måste hantera en kamera, samla in bild och ljud och redigera ihop det här på något sätt. Men jag kan ju börja berätta om min egen bakgrund. Jag ska inte dra någon lång story, men jag kan ju, min bakgrund när det gäller film är, jag har ingen som helst utbildning inom det området. Den erfarenhet jag hade när jag kom till Pedagog Stockholm, det var att jag hade gjort lite liknande filmer själv, mindre än 10 stycken, som jag hade använt för att jag jobbar med personlig marknadsföring. Jag ville göra filmer för att lära ut saker. Och jag började helt enkelt så att jag ringde till en säljare, frågade, berättade vad jag ville göra för typ av film och frågade vad jag behövde för utrustning. För jag kom på att kontakta ett
professionellt bolag varje gång man vill göra film, det blev för dyrt. Han berättade precis då vad jag skulle ha för någonting och jag sa, fine, jag tar det. Och det var så det började och sen så har jag börjat pilla då i smått och provat mig fram. Och vi har jobbat med den principen hela vägen från Pedagog Stockholm också. Och jag skulle verkligen vilja ge det som tips. Vi började väldigt enkelt. Men framförallt så satte vi igång väldigt omedelbart. Vi satte oss inte ner och skrev långa policydokument eller grafiska manualer eller synopsis eller några sådana saker. Utan vi började ganska snabbt att prova och göra filmer. Och sen har vi hela tiden kört modellen att göra någonting, att utvärdera det och försöka göra nästa film lite bättre hela tiden. Och det finns också min kollega intervjuade en filmkonsulent. Och den artikeln kan ni läsa på Pedagog Stockholm. Jag tyckte det var jätteintressant. Han sa bland annat att filmkameran är den nya pennan. Han pratade om att vi går till ett mer bildmässigt samhälle. Det där låter lite knasigt till en början, men ju mer man tänker på det, ju mer så tycker jag att han har rätt. Och jag började fundera efter själv också. Alla använder ju skrift i sin kommunikation väldigt självklart. Jag började fundera, men hur många år har man inte lagt ner på att lära sig att skriva? Och skriva bra. Och tänker man så skulle jag faktiskt vilja säga att använda en filmkamera är ju mycket, mycket enklare än att skriva. När det gäller arbetsmiljö, jag har haft turen då att få jobba i en, skulle jag vilja säga, väldigt förlåtande eller tillåtande arbetsmiljö. Där vi har kunnat prova oss fram, jag har kunnat göra en massa misstag och lärt mig en massa saker av dem. Och nu tänkte jag bli ännu lite mer konkret här för att titta på vad man kan behöva för utrustning. Det här är ju då ett exempel, jag ska visa vad jag använder. Och där ser ni min utrustning. Nu är det lite svårt att se vad det är, för den är nedpackad. Men det här är väl också en av förklaringarna till varför det kan vara väldigt enkelt att göra film och varför man kan hinna med ganska mycket på en vecka. All utrustning jag behöver, inklusive redigeringsutrustningen, får plats i de där två väskorna. Så det här slänger jag på mig på morgonen, cyklar till pendeltågstationen, åker in till stan och tar mig ut i det kommunala nätet till någon skola. Och det kan jag göra själv. Det är jättebra ibland om man kan vara flera, men som sagt, det är inget krav. Om jag packar upp den där väskan då, så är det här de grejerna som jag använder. Jag ska ta fram en liten pek. Grej här, där. Jag ska bara peka, det där är alltså kameran. Den är nästan så liten som man inte ser den. Nu kanske det här ser ut som massa prylar och krångliga sladdar och grejer. Men det går naturligtvis att börja mycket enklare än det här. Allt det där, jag vill bara förklara vad det här är. Det här har med ljudet att göra. Det här är till för att vi ska kunna sätta en myggmikrofon på där man intervjuar och få bättre ljud. Men den här lilla kameran har faktiskt en inbyggd mikrofon som är mycket bättre än vad man kan tro faktiskt. Och bara den klarar man sig ganska långt med. Om man kollar liksom rent ekonomiskt här, resursmässigt, vad kostar det här? De här grejerna kostar ungefär 12 000 plus moms. Och är väl ständigt billigare. Jag redigerar på en Mac och det kan man ju naturligtvis, ja, där finns det ju fruktansvärt många olika modeller och varianter. Det trevliga med om man köper en Mac är att man alltid får redigeringsprogrammet iMovie på köpet. Och det är ett hemmaprogram egentligen för privatpersoner. Men det är egentligen fantastiskt bra och väldigt lätt att använda. Framförallt väldigt lätt att komma igång med när man egentligen inte har några som helst förkunskaper.
Och den där lilla filmsnutten som ni såg är till exempel helt gjort i iMovie. Vill man sen gå upp ett snäpp och ha lite mer kontroll och ja, över det man gör, så det programmet jag jobbar med idag heter Final Cut Express, och det är alltså en light-variant av ett proffsprogram, och ni ser, det är inga stora summor för det programmet heller. Så här kan det se ut då när jag är ute. Ni ser det, väldigt stort stativ för en liten kamera, vilket jag tror kan vara ganska bra rent psykologiskt. Den är inte så läskig att ställa sig framför. Och det är ju någonting som man hela tiden får jobba med, att försöka att få folk att ställa upp, att vara med på film, och det är inte alltid det lättaste. Enda gången jag känt att jag skulle haft en större kamera, det var när jag var på Rinkeby och när Nobelpristagaren i litteratur var där, och det var press och filmbolag från hela världen. Då insåg jag att om man har en väldigt stor filmkamera så kan man använda den som murbräcka och ta sig fram genom ett publikhav. Så gjorde i alla fall proffsen. Vill ni gå in och titta på vad det vart av det här? Det här är bara en film och en intervju. Men då kan ni gå in på pedagogstockholm.se/genrepedagogik. Om ni kan stava till det. De där länkarna kommer också sen. Här är ett annat exempel. Här använde jag bara kameran rakt upp och ner utan att koppla in något ljud. Och skenar efter två lärare som är på Skansen och håller på att skapa matteundervisning på Skansen. Och vill ni gå in och titta då på vad kan det bli av det här sättet att jobba liksom med den befintliga micken och så vidare, så har ni länken här, /Skansen. Kan ni gå in och titta vad det blev. Och avslutningsvis då, innan frågestunden här, skulle jag bara dela med mig av någonting som vi har lärt oss i början när vi satte igång. Så då åkte vi ut och gjorde film på allt, alla uppslag som kom, för att vi hade inte jobbat in några. Det var ingen som visste att vi gjorde film och att det fanns en möjlighet, så det var inga som hörde av sig till oss och berättade om några spännande filmprojekt. Och efter ett tag då så upptäckte vi att allting blir liksom inte så bra på film. Så att vi har satt upp de här ledorden som vi jobbar efter just när det gäller film. Och det här är det som avgör om vi ska göra en film eller inte. Och vi vill alltid åka ut på plats. Där händer, ska vi intervjua någon, så det ska ske på den skola där den personen jobbar. Det får väldigt gärna vara visuellt. Jag har till exempel gjort en film som jag hoppas kunna ladda upp här under dagen, som där det är elever som provar att dansa 6 olika dansstilar. Och det är ju naturligtvis drömmen att få filma något sånt. Det blir ju väldigt, väldigt visuellt. Och dessutom massa musik med också, som alltid förhöjer. Konkret. Och det kan ju ha att göra med när man gör intervjun. Att ställa frågor, att inte låta folk nöja sig med att svara på en abstrakt nivå, utan fråga vidare tills man faktiskt förstår vad är det de håller på med. Det blir så mycket mer intressant. Och självklart personligt, och det gäller allting det vi gör, inte bara filmen utan även de texter vi skriver. Och det är ofta någonting man får lite på köpet när man gör en film. Men det kan också påverka vilka frågor man ställer. Och så. All right. Det var sista bilden. Och här är länkarna också. Och jag ska bara säga där, förklara den här IS-videolänken. Där har vi en väldigt engagerad kille som han delar med sig av massa gratis videor. Man kan betala och få ännu fler. Men där har jag lärt mig Final Cut Express helt via hans engagerade video. Det tyckte jag var kändes lite lättare än att sätta sig och läsa manualen på 1000 sidor. Så det är också ett trevligt användningsområde för film. Okej, tack. Tack så jättemycket, Pelle.
Min video verkar inte funka. Jo, nej, den funkar inte. Det är Eva som funkar. Eva-Lis. Bra, du har fått massa frågor här. Jag tänkte att vi kunde faktiskt lämna den här layouten och gå in i diskussionsläge istället. Hit tänkte jag att vi skulle vara. Titta, nu kom jag också upp. Nu ska vi se här. Nu kommer det massa nya frågor. Ja, det är bra. Ni kan få ställa dem så länge. Vi går backa tillbaka och tar lite vad som har kommit in via chatten under föreläsningen. Jag tror att Eva-Li har svarat på en del. Ni har pratat om CMS:et som ni använder. Och bloggandet och jag sånt där. Jag tänkte lite på det där med att föra tillbaka diskussioner i organisationen. Ja. För så kan det ju bli att det kommer frågor som vi svarar aldrig på någonting som vi inte har mandat att svara på. Eller som, utan det för vi vidare till den avdelning, den enhet eller den person som det handlar om. Vi har inte haft särskilt många sådana stora frågor, men när vi har haft det så har vi fört det till den som är ansvarig. Som då har utsett någon kanske på sin avdelning som svarar på frågor kring IT till exempel, har ju varit lite brännhett i vår kommun kan man ju säga. Och sen så har våran direktör ett par gånger använt sig av våran gästblogg i just i IT-frågan, och vi hade en liten mejlbävning som vi kan träffas i något nätverk någon annan gång och prata om hur den var. Men där händer ju då att man använder den här kanalen till vår målgrupp när man tycker att det passar ens syfte. Bra. Just det. Hur många anställda är ni? Det har vi pratat om. Just det. Det är 2,5 som jobbar i redaktionen. 2,5 just nu. Precis. Det är 2,5 som gör 2,6 filmer i veckan. Och vi jobbar inte ihjäl oss. Nej. Sen samarbetar ju vi med kommunikationsgruppen, med informatörer och redaktörer i de olika kanalerna. Så här är ju bara en av utbildningsförvaltningens kanaler. Det finns ju Stockholm SE, det finns intranätet, det finns vår tidning som heter Lära. Och det finns ju andra sammanhang. Men vi har lite olika roller i de olika kanalerna. Och naturligtvis samarbetar vi kring alla våra frågor. Men en sak som man kan nämna i samband med det är väl att vi har väl jobbat ganska mycket med att försöka automatisera så mycket av det andra jobbet som möjligt och frigöra just resurser för redaktionellt arbete. Vi ägnade till exempel väldigt mycket tid åt att lägga ut kalendariehändelser som folk mejlade in. Det har vi skapat nu ett formulär så att det kan gå med automatik. Och likadant också alla de här flödena. När man skriver något på Facebook så åker ut på Twitter och hit och dit. Och det där, sådana där små saker kan ju faktiskt ta mer tid än vad man tror. Ja, jag tycker ni ska titta på vår startsida sen så förstår ni vad vi menar. Att det blir också ett redaktionellt arbete. Det vi lägger på Facebook blir inte bara synligt på Facebook. Det syns på vår startsida och är en viktig redaktionell del av vår sajt. Men sen ska man också veta att 40% tror jag kommer via Google. Och 30% kommer via hänvisningslänkar som Twitter och Facebook och en direktlänk. Och sen är det resten då kommer in via startsidan. Så att många av våra besökare kommer ju direkt till det ämnesord som man är intresserad av. Till exempel genrepedagogik, matematik, förskola, pedagogisk planering, alla möjliga ord som är viktiga i vår värld. Då. Så att det är väldigt stor del. Och jag tror att jag ser en ökning att sökningarna som kommer via Google och andra sökmotorer, de ökar ju. Så startsidan blir mindre och mindre liksom central på så sätt. Precis. Två tekniska frågor här. Ronny frågar, är det en CM3-mic som ligger där på bilden? Och jag sa, Pelle svarar. Vadå? Vilken bild? den bilden du visade, var det en CM3-mic som låg där? Oj, nu är inte jag sån här världsmästare på teknik. Du kan få titta på listan där så länge, så då kommer vi till AKG. Det. AKG. Ja. Jag kan mejla ut det sen. Ja, Sundhult frågar, livesänder ni också? Nej, inte än. Men vi har tittat på har ni funderat på det eller?
Det är klart att det skulle vara jätteintressant, men man får ju skynda lite långsamt ibland. Man hinner inte allt. Vi håller koll på det i alla fall. Sen är ju frågan vad vi skulle livesända i sådana fall. Vi har ju fått mycket frågor om att filma föreläsningar till exempel. Och vi har ju gjort den bedömningen att nej, vi tycker inte att det är svårt att få det intressant att sitta och titta på en hel lång föreläsning. Så vi vill gärna redigera ihop någonting och i sådana fall plocka liksom ut de bästa bitarna. Och så att då gäller det att hitta rätt tillfälle tycker jag. Precis. Det pågår en intensiv samtal här i chatten. Mycket om teknik och mycket bra tips kommer upp där. Det tänker inte jag upprepa här, utan det kan få stå i chatten. Ni får plocka det därifrån direkt. Linda Gustafsson pratar om föräldrar som målgrupp. Hur ser ni på det via bloggen? Finns det ett stort behov hos föräldrar att förstå det pedagogiska arbetet? Alltså, finns föräldrar med som en målgrupp eller kommer de med som vår primära målgrupp ändå är pedagoger, alltså förskollärare, lärare och människor som undervisar och har pedagogisk verksamhet i Stockholm, oberoende av vilken skolform eller vilken ålder. Sen i och med att vi ligger helt öppet så når ju föräldrar säkert information. Om jag som förälder vill att min son ska börja på en ny skola, då kanske jag googlar på den skolan och då kan det hända att de landar hos oss. Så jag tror att det är ganska bra marknadsföring på så sätt. Men det är en sekundär målgrupp kan jag säga. Vi är stolta över det vi gör. Alltså, mycket handlar också om att lyfta vår målgrupp. Att visa på vad det är att vara professionell lärare idag. Det är ju en väldigt viktig del av vår verksamhet. Och det vill vi att föräldrar ska få reda på. Hur bra våra lärare i Stockholm är. Mm, precis. Det anknyter till det. Mikaela skriver här. Vilken respons har ni fått från din målgrupp? Måste ju vara populärt att via film nå ut och inspirera. Grattis till ett fint arbete. Tror ni är föregångare? Ja. Hur det, vi kan ju svara på det, Pella. Ja, men alltså jag ska säga det enda negativa jag någonsin har hört faktiskt. Och jag har ganska bra hörsel. Det är Eva-Li. Alla har inte samma humor. Apropå att vi har använt Anna-Karin Elde och Max Entin och ibland själva i våra sociala medier har en liten humoristisk ton. Och det är sant. Alla har inte samma humor. Men jag har fått hört själv av vår direktör att han delar vår humor. Så att då får vi säga att vi är på rätt spår då. Men sen, responsen är ju väldigt god. Alltså vår statistik går ständigt uppåt. Vi får fler och fler följare på... som vi ser återkommer och använder sig av vårt material. Så att vi känner oss populära. Vad säger du, Pelle? Härligt. Ja, nej, absolut. Man får jättebra respons. Och många är ju... Och där tycker jag också, återigen, man ska inte vara så rädd för själva formatet liksom, att titta på vart det här liksom en tekniskt perfekt film och så där, utan det är klart folk blir glada när man kommer ut och intresserar sig för dem, ställer massa frågor liksom om exakt det som de gör och visar upp det för andra. Och vi vill ju alltid göra det på ett bra och trevligt sätt. Sen kan man få den här diskussionen att jag menar, jag filmar ju liksom det verkligheten, får man väl ändå säga. Och allting är kanske inte sockersött. Liksom. Så där kan det ibland bli en diskussion. Men där har vi kunnat föra en dialog och förklarat hur vi menar och varför vi ändå tycker att det är viktigt att föra ut det här. Så det har alltid funkat ändå. En fråga som har dykt upp några gånger som vi måste ta tag i nu, det är Fredriks fråga som Maria också fyller på med. Kan inte utveckla varför pedagogstockholm.se inte är en del av stockholm.se? Tycker personligen att uppdelningen är bra, men min erfarenhet är att det finns olika uppfattningar om det i en kommun. Och Maria fyller på att tycker också det är positivt med en speciell pedagoghemsida. Vilka argument gjorde att ni fick starta den utanför kommunens egen sida? Ja, det är ganska faktiskt enkelt. Om man tittar på de tre webbkanalerna som vi har i utbildningsförvaltningen, så använder Stockholm SE är jättetydligt att det ska vara för invånare, skattebetalare i Stockholm. Inte anställda i staden. Anställda ska höra till intranätet.
Men när man arbetar i en verksamhet som vi gör, som det inte alla hör till det kommunala intranätet, för vi har en väldigt stor del fristående, enskilt drivna verksamheter inom förskolan och skolan, då finns bara alternativet kvar att ligga på en egen adress så att alla når den. Alternativet skulle vara att släppa in icke-kommunalt anställda intranätet, och det finns det ingen på IT någonstans som vill göra. Precis. Så det var aldrig någon diskussion överhuvudtaget, utan det var ganska givet från början? Att vi skulle ligga som kanske en nod på Stockholm SC, men det, man ansåg att det var inte någon bra lösning helt enkelt. Så därför gjorde man den här lösningen. Bra. Kan vem som helst från andra kommuner ute i landet också använda sig av Pedagog Stockholm? Välkomna. Jag kan berätta att första veckan vi låg ute så googlade man upp oss i Finland och bokade in sig på besök på våra inspirationsplatser. Man kan alltså boka besök hos våra skolstudiebesök. Det tog 2 dagar från det att vi hade lanserat tills det kom förfrågningar. Och sen kom det 8 stycken elevvårdsrepresentanter till en av våra inspirationsplatser på Alviksskolan. Ställde en flaska Koskenkorva, 2 burkar Mumingodis på bordet och sa: nu ska vi prata. Så kan det vara. Ja, men det är ett stort intresse utifrån också, det är bra. Linda frågar: hur mycket vill ni styra in samtalet till den gemensamma bloggen? Kan tänka mig att till exempel finns klassbloggar och andra bloggar på skolor som pågår parallellt. Vi kan inte styra några samtal överhuvudtaget, skulle jag vilja säga. Man får ta tag i de samtal som kommer. Det är klart att vi försöker påverka och vara intressanta och ha bra frågor. Men lärarna diskuterar där de vill diskutera. Och det kan vara på lärare i allmänhet på Facebook. Det kan vara olika bloggar. Det kan vara i hashtags på Twitter. Ibland diskuterar de hos oss. Men vi deltar i diskussioner både i våra sociala kanaler, nätverk, i Pedagog Stockholmsvärlden och utanför. Jättebra. Och era bloggar är utvalda. Det är inte, man kan inte vem som helst starta. Vem som helst får inte börja blogga. Man kommer med ett förslag. Eller vi plockar upp någon och säger. Och det ska jag säga också, apropå publicera. Ha personer i organisationen som har, vilken organisation man än jobbar i, som har en intresseblogg. Till exempel vi har en blogg som är jättebra som heter lärandebedömning, som handlar om bedömning och betyg. Och de publicerar varje dag, varje vecka. Superbra länkar, innehåll, tankar, humor. Vi skulle aldrig hinna med att uppdatera den takten som de gör för sin speciella målgrupp, sina nätverk. Det är ett jättebra tips. Starta liksom ämnesbloggar i en organisation där man kan få nörda in på sin egen fråga. Är det någon av bloggarna som får betalt, frågar Kajsa här? Ja, en av våra bloggare, Max Entin, har betalt från start för att han har hjälpt oss att lansera den här sajten med sina humoristiska teckningar. Kollegial humor kan man säga, lärarhumor. Så att han har, det är den enda. Men han är mer arvoderad för att vara tecknare. Också vi har använt honom som vår marknadsföring. Vi vet att han har varit populär och att hans humor och teckningar tilltalar. Ja, nu lyfter Pelle fram muggen. Så att han har... Ja, precis. Vill ni låta ut några muggar? Om ni skriver i vårt kommentarsfält på Facebook så ska vi skicka en mugg till er. Så länge som de räcker. Termosmugg, jättebra. Det är vinter i en månad till minst. Så kom igen nu. Gå in på Facebook. Och det är Max som har ritat bilderna där på muggen. Ja. Vad det jag ska visa. Ja, okej. Precis. Hörrni, vi börjar närma oss slutet. Vi försöker ju sätta nära i att faktiskt bara hålla på en timme. Så klockan 12.30 ska det vara slut. Jag tänkte lite fråga om länkar. Gå in på sajten så finns alla saker där. Och alla, det finns ett dokument, ett Word-dokument som man kan ladda ner på nästa sida ni kommer till. Där finns också lite frågor och sånt där. Som ni kan ladda ner alla länkar som ni har sett här. Utom en som jag faktiskt tyvärr missade. Och det var, vilken var det? Det var... det har jag glömt bort också. Det finns jag såg bara. Ja, men de finns på... Så att det finns länken till Pedagog Stockholm. Så gå in och titta där. Det är flera tusen. Ja, det har man att göra en liten stund. Eva-Li, Pelle, tack så jättemycket för att ni hjälpte oss och berättade om era erfarenheter.
Eller det var jättekul att vara med och vi vill gärna ha kontakt och höra av er så kan vi fortsätta prata på andra ställen. Ni är jättevälkomna. Precis, bra. Och det allting ligger i det här dokumentet som finns att ladda ner. Där finns deras kontaktuppgifter och alla sådana saker. Så att, ja, det rekommenderar jag att göra. Men då säger vi tack så mycket för oss och så går vi till den sidan som är vår avslutningssida. Och så är nästa webbinar den 17 mars om en månad precis. Ha det så bra allihopa. Tack så mycket. Tack, hej då. Tack. Det finns en liten poll här bredvid som ni helst gärna får svara på om ni vill. Det kan vara hjälp för oss att vidareutveckla det hela. Och annat fall så finns då files där nere. Där har ni en länklista. Markera den och ladda ner. Och så vidare. Ja, men det är så. Då ses vi nästa gång. Ha det så bra.